Jag ska ta och förenkla här då. Och då kan jag bara lägga ihop liknande termer. Alltså de termer som innehåller x kan jag räkna ihop. Så här har jag 4 stycken x. Och så sen här har jag 3 stycken x. Så totalt har jag 7 stycken x här. Sedan så har jag en 6a här. Och så sen ska jag dra bort en 2. Och de här är termer som bara innehåller siffror. Så de kan jag räkna samman. Så 6 minus 2, det är 4. Och i B-uppgiften så tittar jag här, jag har 5 stycken A här. Den här termen innehåller ju inga A, så här kan jag inte räkna ihop någonting. Men den här termen innehåller ju, är ju minus 3A. Så här har jag 5 stycken A och här ska jag dra bort 3A. Det betyder att jag har 2 stycken A där. Och här har jag då 10 och sedan ska jag dra bort 9, så det betyder att jag har en etta kvar i B-uppgiften.